Tjenare, Lubbe heter jag och jobbar för och med FKP Gear. Idag så befinner vi oss i Markaryd på beten.nu som gjort sig kända på nätet med sin webbshop, deras snabba leveranser, goda service och schyssta priser. Och det finns även en fysisk butik som är fin och öppen och välsorterad. Så det är med en viss stolthet jag kan meddela att det nu även går att hitta FKP Gear-produkter på beten.nu. Så ta och kolla in på www.fkpgear.com för att få lite mer information om våra produkter. Du kan se lite produktvideor och så vidare. Och glöm inte att gilla oss på Facebook där du kan se schyssta fångstbilder och vara med om utlottningar som vi håller med jämna mellanrum.